Teknikföretagens nya prognos för 2015 visar på en dämpad produktionstillväxt, fortsatt nedgång i antalet anställda och bakgrunden till det här är att vi är i en internationell miljö där man förväntar sig en svag tillväxt och där det är mycket osäkerhet, stora krafter i rörelse med valutor och så vidare. Om vi tar den breda bilden så är det ju en tillväxt globalt som förväntas bli Långsammare än normalt. Då, det är den värld som våra företag i första hand säljer. Man säljer mycket på Europa. Där tror vi det går åt rätt håll. men inte särskilt mycket. I den här miljön så, så måste vi räkna med att det blir en dämpad tillväxt också framöver 2015 och kanske också 2016. Om vi ser de prognoser som har gjorts när det gäller utveckling och förväntningar på utveckling i Sverige, så har de vill jag säga, visat överraskande positiv bild och vår bedömning är att vi har mer dämpad tillväxt framför oss. Och notera också att när vi nu vet hur det gick första kvartalet så inleddes det svagt och det tror jag inte riktigt var med i de här bedömningar som vi ser från många andra håll. När det gäller inflationen så, så har vi ingen inflationstakt, vi har inte haft det på länge. Vi har ingen inflation heller i Europa och vi har väldigt låg inflation i USA. I den här miljön så är det ingenting som talar för att inflationen skulle ta, ta fart och då är Riksbankens inflationsmål på 2 fortfarande långt ifrån verkligheten. Att antalet anställda minskar i teknikföretag i Sverige det beror på två saker. Det ena är att vi har en försvagad produktionsutveckling och det andra är att vi haft höga reallönekostnadsökningar. Och när vi ser framåt så räknar vi med att vi kommer att få färre anställda i teknikföretag i Sverige också i år. Och vi räknar med att nedgången blir ungefär 1,5 procent. Det motsvarar 4-5 tusen personer.